jag är tillbaka på YouTube. Kan ni förstå det? Det var verkligen jättelänge sedan som jag laddade upp någonting. Jag tror det var en månad. Men jag har haft så himla mycket i skolan och praktik och dansen. Så jag har verkligen inte haft tid för YouTube. Men jag får sommarlov om ungefär 2 veckor. Så då kommer jag börja ladda upp videos här på YouTube. Flera gånger i veckan. Och det känns lite konstigt att stå framför kameran igen. Och så, det kanske går lite trögt, men det släpper nog på trycket sen. Jag tänker göra en video om 5 sanningar om mig. För det är så att jag har inte hållit på med det här på länge, tänkte jag säga, men på ett tag. Så jag har idétorka. Jag har lite idéer som jag skrivit ner, vad jag ska filma. Och fått lite idéer av er. Men om ni har fler idéer vad ni vill se, så kommentera det jättegärna här nedanför. För nu kommer jag att lägga upp flera videos här i veckan. Vilket jag ser verkligen fram emot. För jag älskar det här att spela videos här och liksom redigera dem. Men vi börjar med 5 sanningar om mig. Så vi kör igång. Första sanningen är att jag är otroligt mörkrädd. Jag tror inte att ni förstår hur mörkrädd jag är. Men alltså, de som känner mig, de vet hur mörkrädd jag är. Alltså, om jag ska gå ner och typ känna törstig eller hungrig på något litet, jag vågar inte gå ner om det är mörkt. Alltså, det går inte. Och ibland, även fast jag pratar telefon med någon, så går det inte heller. Utan de måste gå ner med mig. Och helst gå först och tända och släcka efter mig. Så mörkrädd är jag. Däremot om jag går ute sen på kvällen, då är jag inte alls mörkrädd. Jag vet inte varför. Och toaletter på kvällen, nej. Alltså, jag vågar inte kolla mig i spegeln. Jag vågar inte kolla ut genom fönstren. Jag är så otroligt mörkrädd. Sanningen nummer 2 om mig är att jag inte gillar insekter alls. Alltså insekter, små insekter som är typ nära en, det, nej. Alltså myggor också, jag hatar myggor. Usch. Och små skalbaggar och sånt, alltså nej. Håll jag borta från mig. Sanningen nummer 3 av mig är att jag hatar falska människor. Vem hatar inte falska människor? Det är det värsta som finns. Jag har stått på så himla många falska människor. Och jag önskade att när jag var yngre att jag hade en hjärna att tänka mig. Och att jag skulle bara putta bort dem ifrån mitt liv direkt. Sanningen nummer 4 av mig är att jag har soleksem. Det kanske ni inte visste. Jag har soleksem efter sedan jag var liten. Vilket innebär att jag inte kan sola lika länge som de flesta människor. Jag måste alltid använda solfaktor, solkräm, säger man. Såklart alla använder det, man måste det, eller vissa använder inte, men det är bra att använda det. Men jag kan ändå inte solas lika länge som andra. I Sverige går det dock bättre, för att jag har solhärdat mig sedan jag var liten. Så då har det försvunnit lite. Jag är inte lika känslig längre, men jag är fortfarande känslig. För att när vi var på Sri Lanka, där är solen jättestark, alltså verkligen jättestark. Jag hade solfaktor 40 på mig och solade. Ja, kanske en halv dag. Kanske, ja men typ en halv dag. Och alltså, hela min kropp var så här knottrig och det kliades och sved överallt och jag blev galen. Så sen resten av veckan fick jag sitta i skuggan. Medan de andra solade, det var jättekul. Så jag fick smörja in mig i solfaktor 60 om vi skulle bada typ, för att vi hittade 60 där. Men jag har solexem, vilket jag inte tycker om. Sanning nummer 5, som är den sista sanningen om mig. Det här blev en kort video, men som sagt, jag visste inte vad jag skulle filma. Det är att jag är rädd för hundar. Alltså, jag är inte rädd för, eller jo, lite grann. Stora hundar är jag rädd för. Jag har väldigt mycket respekt för hundar. Och jag tycker även små hundar läskiga om jag inte känner dem. Och jag vet inte var det kommer ifrån. Det kan komma ifrån att när jag var hos min kompis så bet hans hund mig lite så här lös, men det var ändå liksom till attack. Och när jag var liten så var en hund som liksom så här, vad ska man säga, inte klöste, men han liksom drog sina tassar mot mig så här, så att jag började blöda typ på min knä när jag var liten. Ja, så jag har väldigt mycket respekt för hundar. Men jag vill ha en hund själv. Det var allt för den här videon. Som sagt, den blev väldigt kort. Eftersom jag hade idétorka på vad jag skulle filma.
för jag har inte så mycket tid just idag. Men kommentera jättegärna om ni har några idéer på videosar. Och jag hoppas att ni kommer tycka att det är kul att jag är tillbaka, för det tycker jag. Jag ser verkligen fram emot det. Så ni får ha det så jättebra, så syns vi i nästa video. Hej då!